Hej, det här var Eva Donell, ordförande i Education for Future. Idag ska vi prata om vilka metoder makten använder för att skrämma oliktänkande. Och som gäst idag har jag Tobbe Larsson. Varmt välkommen! Tack så mycket! Jag ska börja med att fråga dig. Varför använder man de här metoderna? Jag tror att den som har sanningen i sina händer behöver inte använda fula metoder utan de kan ju kämpa renhårigt. Oavsett om det är boxningsringen eller om det är ett lopp eller inom politiken. Då behöver man inte det. Men när man inte har sanningen i sina händer, när man har, när man, de har osanningen i sina händer, då måste man använda lögnen. Då måste man använda fulmetoder. Och det är ju faktiskt så idag att makten, de har inte längre sanningen i, i sina händer. Utan de, de ljuger som borstbindare, de döljer saker, de försöker hindra diskussioner. Och de använder sig av massor av fulspel för att eh, man inte, man vill inte tillåta oliktänkande som faktiskt sitter många gånger på sanningen att komma fram. Kan du ta fram tre stycken konkreta exempel på det här? Ja, det, jag vet inte var jag ska börja riktigt, med, men man skulle kunna säga att eh, svartmålning är någonting som de använder väldigt ofta. Eh, en annan sak är ju tabubeläggning. Man tabubelägger olika typer av åsikter som man inte vill ska komma fram eller diskuteras. Man använder sig av lögner i syfte att man ska få den man anklagar för olika typer av lögner att hamna i någon form av försvarssituation där den liksom hamnar i ett hörn och till slut så tänker den som står utanför att Ingen rök utan eld. Någonting måste ju ligga i alla dessa anklagelser. Och om man tittar på svartmålningen så handlar det ju väldigt mycket om att man vill förstöra någons varumärke, en organisation eller en person. För att den personen eller den organisationen inte ska kunna, ja, kunna få med sig anhängare helt enkelt. Så att de här tre eh, metoderna är vanligt förekommande hos eh, globalisterna hos exempelvis Expo, men även ett jättebra exempel som jag kommer ta upp längre fram här, det är hos Nya Dagbladet. Deras eh, artikelserie om mig, det är ett skolexempel på hur kulturmarxister gör när de vill svartmåla, tabubelägga eh, eh, organisationer och människor. Och jag kommer gå in på det här i detalj för att det, det här är jätteviktigt att vi studerar de här exemplen där våra motståndare gör på det här sättet. när de frångår de demokratiska spelreglerna. När de försöker att ta ifrån oss vår yttrandefrihet. Jag menar, det är inte sunt att man försöker hindra människor från att umgås eller vara med andra människor. Som Nya Dagbladet exempelvis gör när de går ut öppet och hotar människor och säger att om ni har med att göra då kommer vi minsann göra så och så och så. Eller ringer till människor och försöker få dem att ta avstånd från Tor. Och det ser man också på Nya Dagbladet och Sasserssons anhängare. Att det är så de arbetar. De arbetar precis som kommunisterna har gjort i alla år. Och det här är någonting som vi verkligen ska reagera på. För det här är väldigt, väldigt allvarligt. Så att eh, ibland ska man inte alltid lyssna så mycket på vad någon säger. Utan vad de gör. Och eh, det de gör. Det är att de ägnar sig åt metoder som hör hemma i en, en diktatur. Och de metoderna vet vi att makten har använts av i många, många år mot oss oliktänkande, mot Sverigevänner, mot vaccinkritiker eller senast mot Filip, heter han Sjöberg? Sjö... Sjöström. Sjöström. Och hur man liksom försökte skrämma honom till tystnad att ha kontakt med mig eller med oss. Det här låter ju oerhört skrämmande. Ska vi gå in lite djupare då? Eller du går in lite djupare på det här med svartmålning? Ja, svartmålning har ju alltid varit ett effektivt vapen eh, som makten används av och eh, det har man ägnat sig åt. Alla organisationer som exempelvis har tagit upp invandrarfrågan har ju blivit svartmålade och då har man ju haft som syfte att människor inte ska vilja ha med de organisationerna att göra. Svartmålningen består ofta i att de säger att de här organisationerna är totalitära, de är våldsamma. De är extrema, de är nazistiska och allt mellan himmel och jord. Och syftet med det har varit att skrämma vanligt folk som egentligen många gånger tycker samma sak. Att invandringen har varit alldeles för stor. Skrämma dem och inte vilja gå med i de här rörelserna. Men man har även gjort det här mot enskilda personer som har stuckit ut för mycket och gjort för mycket bra saker. Då har man gått in och stämplat då personer som Uh, någonting dåligt. Jättebra exempel är Le Pen i Frankrike. Eller Marie Le Pen. Uh, Marine heter hon, Le Pen. Uh, eller andra ledande figurer. Jörg Haider var ett annat exempel. Hur man i media gick ut med stora svartmålningskampanjer för att få de här personerna att framstå på ett osympatiskt och dåligt sätt. Precis som Nya Dagbladet har gjort med mig. De försöker framställa mig som en uh, våldsam psykopat. Om du till exempel tittar på vanlig media, de kan ju aldrig skriva att vi är Sverigevänner eller att vi är nationella eller vi är vaccinkritiker. Eller, utan de ska alltid använda ett ord innan. De kallar det exempelvis extremhöken Eller invandrarfientliga. Innan orden. Och det är samma sak med Nya Dagbladet. Man går ut och så säger man sekt, medlemmen Istället för att säga medlemmen. Nu är det ju inte tal om några medlemmar, men det spelar ingen roll. Man använder de här epiteten. Eller sektledaren Tor Pålsson. Och det här gör man för att man vet att eh, det här är en effektiv metod som kulturmarxisterna använder sig av mot oss och har använt i många år. Och jag menar på att det är jätteviktigt att lyfta fram det här och, och belysa hur de här människorna håller på. För sådana här människor hör inte hemma i vår rörelse. De ska bort. De, är, de kommer förstöra våra möjligheter att faktiskt ersätta det nuvarande dåliga systemet med ett bättre system. Det är jätteviktigt att vi, att vi har öppna diskussioner där vi pratar med varandra och inte om varandra. Kan du gå in på det här med tabubeläggningen också? Ja, det här är lite intressant för att det finns många frågor som makten inte vill att vi ska prata om. Globalisterna. Det kan vara exempelvis invandringen och dess konsekvenser. Att faktiskt invandringen inte bara har varit positiv utan också har varit dålig på en hel del sätt. Det kan vara exempelvis det här med vaccin. De vill inte att vi ska diskutera om det kan finnas några komplikationer med vaccinering. Eller om coronan är så allvarlig som de säger. Och istället för att, för att de ska undvika en diskussion kring sådana här ämnen så går de in och tabubelägger. De får människor att känna sig dåliga eller känna sig att de är extrema. Eller att det är farligt att ta upp den här typen av åsikter. Man kan exempelvis säga att den här typen av åsikter att man, eh, att man kan dö av vaccinering exempelvis om det är någon som tycker det. Det är ovetenskapligt och det är extrema människor som säger så. Här, det är människor som är okunniga och dumma. Och, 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 man försöker helt enkelt skrämma folk och få dem att inte våga ta tag i vissa frågor. Och det här styr mycket av den politiska diskussionen. Och jag menar, i ett fritt och demokratiskt samhälle så ska ingen människa behöva vara rädd för att prata om olika ämnen. Då ska vi exempelvis kunna diskutera olika historierevisionistiska skeenden. Vissa saker är sant, vissa är falskt. Där ska vi kunna diskutera kring det här med etniciteter, om det finns eller inte finns, och om det gör någon skillnad egentligen. Exempelvis det här med att vissa påstår att svarta har lägre än vita om man tittar på snittet i olika länder. Och det finns människor som påstår att vita har lägre än svarta. Faktiskt finns det de som påstår det. Det är faktiskt sant, så är det. Och, men man ska få tycka vad man vill. Och man ska respektera de, de båda perspektiven. Och man ska kunna med argument vederlägga ja, det man tror på eller inte tror på. Det är så vi ska jobba. Vi ska inte gå in och få människor att känna sig dåliga eh, som människor bara för att man har en åsikt som etablissemanget har bestämt sig för att den är extrem. Många gånger så kommer de med lögner. Och eh, tanken är då att med de här lögnerna så vill de få oss i ett hörn. De vill att vi ska svara på alla lögner de kastar emot oss. Och det har vi ju sett under åren. De kallar oss för konspirationshattar invandrarfientliga, nazister, fascister, alltså massor av epitet. Um, um, Judehatare, alla möjliga olika epitet. Då hamnar vi i en situation där vi hela tiden försöker försvara oss. Och till slut så tänker en person som står vid sidan om att någonting måste ju faktiskt ligga i det här. Och här återigen det bästa exemplet jag kan, komma, jag kan komma på nu. Och det färskaste, det är ju Nya Dagbladet. Hela deras kampanj, som de alltså skrivit 17 artiklar om mig det får man ju se som hedersamt, för det visar ju att vi är på rätt väg. Men eh, det handlar om att försöka och skapa en rädsla och en otrygghet kring Education for future. Att folk ska känna sig otrygga och tycka att det är läskigt att vara med dem. Man påstår att det här är liknande som som påstår utan att han har några belägg för det. Man påstår att symbolerna har kopplingar till Massa extrema rörelser. Men man vill inte gå in och titta på det trots att man blir erbjuden att ha ett möte där man går igenom alla symboler. Det är Sassersson som vi inte vill ha ett sånt möte. Man vägrar helt enkelt att ha en öppen och saklig diskussion. Jag vill inte ha diskussionen så här. Utan jag vill ha den mellan fyra ögon. För jag tror att en sån här diskussion den är till väldigt stor del inte till gagn för oss som kämpar för de här frihetsvärdena. Därför att det finns människor som sitter där ute och tittar på det här och som vill spä på de här konflikterna så de blir värre. Men nu har den här sidan valt den konfrontativa linjen och då tror jag det är bättre att vi berättar varför de gör det och hur de gör det och att det här inte har någonting med demokrati yttrandefrihet att göra. Och att vi visar vägen genom att säga vad kan vi göra tillsammans? Precis som jag sa till Torbjörn Zachrisson. Vad kan vi göra tillsammans för Sverige? Vad kan vi göra tillsammans för att bevara de här frihetsvärdena som finns. Vad kan vi tillsammans göra exempelvis nästa gång det är en bok och mediamässa? Vad kan vi tillsammans göra för alternativmedia så det ska bli ännu större i Sverige? Hur kan vi undvika konflikter? Och jag tror ju att många av de här konflikterna som vi ser, de är inte alltid naturliga utan många gånger är det våra motståndare som ligger bakom dem. Det är, de älskar konflikter och de vet att det enda sättet för dem att behålla makten, det är att söndra genom att härska. Och det är precis det som Nya Dagbladet gör. De går ju, de går ju onekligen eh, Mattias Våg och researchgruppens ärende. Det vill säga, de sprider rykten och eh, tabubelägger och svartmålar i syfte att splittra vår rörelse och få oss att börja bråka med varandra istället för att vi tillsammans ska ta tag i de problem vi har. Vi är inte så många människor idag som faktiskt vågar gå ut öppet och eh, då ska vi inte hålla på och bråka med varandra. Så jag säger det till fortfarande säger det till Marcus Andersson. Det skulle vara jättetrevligt att ha upp dig i en diskussion här så vi kan stå och prata tillsammans. Det är möjligt att jag har haft fel i en del av det jag tror att du har sagt. Men jag skulle vilja ha svar från dig och jag tror att Marcus också skulle vilja ha en del svar av mig. Men det är, det är bättre att vi pratar om det mellan fyra ögon och vill du ha en öppen diskussion så absolut, det går jag med på. Och det gäller andra, alla andra grupperingar också. Utöver den inbjudan som du precis sände ut. Mm. Vad mer kan man göra för att lösa det här för att ta bort helt enkelt udden av de här fulmetoderna? Jag tror att det enda sättet att eh, ta udden ifrån den här väldigt eh, suspekta och subversiva verksamheten eh, som våra motståndare ägnar sig åt. Det är att vi avslöjar hur den går till och det är precis det jag gör nu. Jag avslöjar hur Expo arbetar och hur Nya Dagbladet arbetar. Det är på något sätt så man sticker hål på de här mörka figurerna som inte vill ha det öppna samtalet. Jag försökte ju få ett samtal med Marcus Andersson redan innan publiceringen av första artikeln och det ville han inte. Jag försökte det via Torbjörn Sassesson. Jag har sms som bevisar det också. Och via andra personer. Och de har konsekvent undvikit det här samtalet. Och där tycker jag det är en vattendelar För att undviker man ett öppet samtal, då har man någonting att dölja. Då är man inte seriös. Och jag vet att jag har rätt om mycket, men jag vet också att jag har fel om mycket. Och jag är ingen perfekt människa. Jag har gjort massor av fel. Exempel som jag nämnt flera gånger, jag blev dömd för misshandel för nästan 20 år sedan. Och det är ingenting som jag på något sätt har dolt. Eller Försöker sopa under mattan. Utan jag har stått för det rakt upp och ner och sagt att det här hände. Men att man går ut 20 år senare och lägger ut de här rättegångsprotokollen. Det måste få en människa som är lite, tänker lite. Att fundera på varför gör man så? Jag menar, idag finns det väl massor av människor som är dömda för olika saker i olika partier. Varför går man ut 20 år efter? Naturligtvis finns det en agenda. Det här är ett sätt att smutskasta men att du kan ta vilken människa som helst och få den att framstå som en gud om du väljer ut allt det fina den personen har gjort. För alla vi människor har fina saker i oss. Men du kan också ta vilken människa som helst, samma människa och välja ut det dåliga den personen har gjort. För vi har också dåliga sidor. Ibland gör vi saker vi inte alls är stolta över. Vi är ju människor. Och får den personen att framstå som djävulen själv. Och det är journalistikens uppgift. Att när man tittar på en människa att ge en nyanserad bild. För att eh, verkligheten är inte svart och vit. Utan den är en blandning mellan svart och vit. Det finns nyanser. Och det är jätteviktigt att vi i alternativmedia, ja, vi som är Sverigevänner, vi som är frihetskämpar, eh, att vi föregår med gott exempel. För då kan vi ersätta det här samhället i framtiden med någonting mycket bättre. Där vi är respektfulla, och där vi är kärleksfulla mot varandra och där vi respekterar varandras olikheter i åsikter och på andra plan. Men att hålla på med sådana här fulmetoder det hör inte hemma i ett framtida Sverige. Utan här måste vi visa vägen. Det är därför jag hela tiden trycker på jag vill ha ett öppet samtal med alla. Och jag vet att jag kommer att förlora en hel del av de diskussionerna säkert. Och jag kanske kommer vinna några. Och ibland blir det oavgjort. Ibland blir man påverkad av någon på ett positivt sätt och ibland påverkar man någon annan. Men det viktiga är att ha den öppna diskussionen. Ja, det är fantastiska slutord och vi ska runda av. Är det någonting mer du vill lägga till? Nej, jag vill mer en uppmaning till alla de som finns där ute och som tycker att yttrandefriheten är värd att kämpa för och mötesfriheten och rätten till våra kroppar och allting. Att vi verkligen försöker hålla ihop att vi accepterar att människor har gjort fel i sina liv och att vi accepterar att vi har olika åsikter. Men att vi kan tillsammans ställa oss och, och kämpa för yttrandefriheten. Kämpa mot eh, den här bankmaffian som försöker skapa någon form av slaverisamhälle. Eh, som inte är någon av oss till gagn. De vill att vi ska splittras. Så vi ska hålla ihop. Det är det vi ska göra. Vi ska hålla ihop. Och vi ska aldrig bråka öppet. Nu har vi tvingats in i den här situationen. men... Jag hoppas vi slipper se mer av sånt här i framtiden. Tack så hemskt mycket Tobbe och ja. tack till dig som tittar på det här.